Oh shit. Nej, jag sätter den. Aj. Vi skrattar nu. Han vågar inte. Han tror vi väntar igen. Yeah. Är det lackandes eller? Ja. Båda flög. Det var ingen boost. Utan boost? Ja. Yeah. Aj. Aj. Försök spränga honom. Aj, aj, jag kunde inte. Den kom in mot mitten där. Ja. Här är tanks eller?